För att kaffet ska bibehålla den goda smaken är det viktigt att skydda det från syre. Därför förpackas kaffet antingen i vakuumförpackningar eller i en skyddande atmosfär. Vi står i framkant av utvecklingen och ofta först ut med nya miljöanpassade förpackningar. Löfbergs var först ut med helt aluminiumfria och aromtäta vakuumförpackningar. Och vi hittar ständigt nya sätt att minska materialanvändningen och förenkla återvinningen. Varje dag producerar vi mer än 100 000 paket kaffe.